Tja, välkommen till Hjalmi kök, Sven här. Ja, i kyldisken kan man hitta diverse roliga grejer. Nu tänkte jag prova på ett annat än traditionellt pizzakit. Ja, Pop Bakery heter det. Ja, det här är ju deg och pizza, tomatsåsen. Vi ska göra pizza. Men förresten, jag hittade en kasta här med en påse, en papppåse från då Hemmakväll. Ja, vi har själv betalt den. Det är ingenting som är sponsrat. Ja, det är massa godis vi köpte för ett par veckor sedan som jag har tänkt jag skulle visa er och testa på och käka. Ja, här har vi lite av varje. Dr. Fire. Ja, det är någonting som ska vara starkt som fan, men ja, de här ska ju liksom provas tycker jag. Och sen har vi då Dr. Sur Blaster Balls. Ja, det ska vara surt som fan, det kan ni ge det på. Och det, vi är inte där ännu på slutet, det finns mer att titta på. Brain Beats Chew Bar. Ja, jag har ingen aning vad det här är, men det kommer små apple flavor. Ja, det ska vara surt. It's coming up. Det kommer mer. Popping Garbage. Ja, det här ser lite roligt ut. En soptunna av något slag. Ja, det finns någonting i den. Ska undersökas. Det finns mer. Pop Rocks. Ja, vad är nu det här? Ni hör att det skramlar. Ja, banana and strawberry. Vi ska undersöka det också. Ja, den här lilla killen visar jag precis. Det fanns två stycken. Supersår. Alltså det här ska vara jäkligt sur. Ja, vi får se. Och sen har vi Sorboostlers. Ja, roller. Alltså det här är något, någonting som ska vara surt så in utav helvetet. Vi vet inte. Vattenmelon ska smaka. Vattenmelon är väldigt surt. Men det kan vara väldigt sur ändå. Ja, här är en annan färg på den med vattenmelonen. Sur så in utav helvetet. Ursäkta mitt språkval. Det finns lite till. Så, här. Här har jag en hela näven full. Camel balls. Alltså rent ut sagt kamelpungkulor om man ska utsätta det rent svenska. Men jag tror att det inte kommer smaka så. Att jag har ingen aning, jag har aldrig smakat en pungkula om ni undrar det alltså. Unicorn balls. Ja, nu är det liksom då enhörningar, deras pungkulor. Det här blir intressant. Missile poison. Jag vet inte riktigt vad detta är, men ja, antingen det är starkt som fan eller surt. Choice bar, det är riktigt fasiken, men det här det, ja, ni ser ju själva. Ja, jag måste ju smaka på det här någon dag alltså. Men nu åter till pizzabaket. Nu skippar vi godiset helt. Ja, men förresten, jag vill hälsa alla gamla nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag. Idag ska vi göra pizza på alternativt pizzakit. Pop Bakery är märket. Jag har aldrig hört talas om tidigare. Vi hittar den på Coop om jag inte är helt ute och cyklar. Det står ju så här att man ska då ta ut degen
Ja, det har jag gjort i kylen. Den ska ligga där 10 minuter innan man då bearbetar den. Och sen ska den in i ugnen i 250 grader i, ja, precis i 10 minuter. Ja, topping på pizzan. Jag har kyckling här, en vakuumpackad paket. Mozzarellaost. Och ananasringar. Och kanske lite räkor, vem vet. Ja, det är lördag och jag försöker känna in atmosfären här i köket. Ja, en god öl och sen ska vi då sätta igång och göra någonting av det här pizzakittet. Skål på er. Ja, vi börjar väl med att öppna pizzakittet från Pop Bakery. Ja, det här blir intressant. I normala fall så brukar man köpa de där vanliga som är då i den formen. Och vad hittar vi då här? Tomatsås. Och deg. Vi öppnar degen. Ja, jag tänkte det är väl lika bra att ta lite mjöl på bakbordet. Så. Den känns ändå lite småklibbig, slafs. Så. Nu kan få ligga här och vila en liten stund. Åtminstone 5-10 minuter innan vi sätter igång och bakar. Ja, om man nu går efter punkt och pricka efter paketet här. 1. Ta ut degen ur kylen. Ja, det har jag gjort. 10 minuter i förväg. Ja, den har legat här minst 10 minuter. Så jag har förberett ugnen på 250 grader. Ja, det är väl lika bra att börja bearbeta degen på bakbordet. Här har jag en pizzakavel. Vi kan börja med att annars formar degen lite så här. Ja, det är ingen ingenjörskonst det här. Jag tror inte att vi behöver någon kavel till att göra en pizza. Jag har gjort detta för. Väldigt smidig deg att arbeta med, vill jag säga. Ja, men någonting sådant. Vi har ju liksom pizzan här just i lagom proportioner till en person. Vi behöver inte göra degen hur stor som helst. Den är precis lagom nu. Den här tomatsåsen ska adderas på pizzan. Luktar väldigt gott. Och vi krämar väl över lite tomatsås på degen och tar en sked och smeta ut den. Ost. Mozzarella. Kyckling. Ja, vi snålar inte med pålägget på något sätt i världen. Sen har vi då ananas. Ja, någonting sådant. Det finns en pizza som heter Emil som man kan beställa. Det finns ju curry på den, men jag vill inte ha det. Ett gäng handskalade räkor vill jag ha på.
Så, då var första pizzan klar. Så ska jag göra en till och de ska in i ugnen. Gräddas i max 10 minuter, 250 grader. Ja, nu är det dags att stoppa in pizzan i ugnen. Tio minuter går snabbt. Nu är det dags att plocka ut pizzan. Ja, nu tutar det. Ja, första pizzan är klar. Ja, vad kan man säga? Ja, det är dags att stoppa in pizza nummer två. Ja, nu är pizzan klar. Det blev lite typ sådär panpizza i tjocklek. Kan vi se, oregano brukar man väl ha på. Ja, någonting sådant. Vad säger man? Då ska jag presentera. Det är en hemmagjord pizza från Pop Bakeries Deg, alltså pizza kit. Jag hittade den på Coop. Det är helt nytt. Jag har aldrig sett den tidigare. Jag adderade då förutom tomatsåsen ost, mozzarella, räkor, kycklingkött som då var förberett sedan tidigare i tärningar och ananas. Nu ska vi smaka. Ja, det är lite oregano ovanpå. Och självklart, om vi nu ska ha det så nördigt det kan bli, en sax. Kan den ene så kan den andra, så kan jag. Ja, här har vi den. Sjukt varm. Ja, vad mer kan man säga? Den här pizzadegen var väldigt god. Alltså, den känns nästan som hemmagjord egen. Vad gott med de påläggen jag valde. Mm. Vad säger man? Det är en sjukt varm, men det gör ingenting. Så. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att inspirerat att testa på något nytt pizzakit som man nu har kommit till. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Tja.